den enögda dovan. En dove hade haft oturen att tappa ett av sina ögon och kunde inte se någon närma sig henne på den sidan. Så för att undvika all fara brukade hon alltid äta på den höga klippan nära havet, med sitt sunda öga riktat mot land. På så sätt kunde hon se när jägarna närmade sig henne på land, och ofta flydde hon. Men jägarna fick reda på att hon var blind på ena ögat och hyra en båt som rodde under klippan där hon brukade äta och skjuta henne från havet. Ja, ropade hon med sin döende röst. Du kan inte undkomma ditt öde. Berättelsens undervisning är: du kan inte undkomma ditt öde.